Nu var det så länge sedan jag vloggade att jag till och med typ har glömt hur man gör. Jag kommer säkert inte vara i fokus i hela videon, men det gör inget. Jag och mamma har precis spelat in Wahlgrens värld. Så att det vi har gjort är att vi har burit in mina mattor! För nu är min matta här som ska till vardagsrummet. Däremot så väntar vi på ett nytt soffbord. Så mattan får ligga här tills om typ en månad kommer nya soffbordet. Men jag vill inte göra några märken på nya mattan. Och sen så har vi fått in mattan till mitt sovrum. Nu ligger lite grejer här för att det ska jämna ut mattan. Så här, mamma har också fått mina sängbord och lampa. Sänglampor. Så att jag har beställt nya sängbord och lampor. Som jag sagt, sänggaven ska bort och jag har beställt en ny. Det kommer bli skitsnyggt. Det är, lamporna är ju från Dis som ni vet. Sängborden är från rum 21 och så kommer det en sänggavel från Melly Melly, tror jag det heter. Och just nu så är det lite kaos här inne igen. Den här stolen tror jag att jag ska ge till Benjamin. För den hade nog passat hos honom. Den får inte riktigt plats. Och idag ska vi ta tag och rensa den här skiten. Jag ska ju köpa en ny säng. För att den här är ju en 1,60 säng. Och listerna är gjorda för en 1,80 säng. Plus att den här sängen är en aning för mjuk. Så antingen ska den till mamma. Eller så kommer jag väl att ge bort eller sälja den. Jag vet inte om man kan sälja sängar. Men ja, vi ska äta lunch nu. Jag har beställt från Holy Greens. Och titta vad som har anlänt. Ni vet ju att jag är helt besatt av porslin. Och jag älskar ju både lite dyrare porslin. Som mitt favoritmärke Matteus. Men jag älskar ju också mitt nya porslin som jag köpte ifrån H&M Home. Har också jättefina. Åhléns har superfina. Granit. Jag tror att det heter superfina Sara Home. Alltså man behöver inte köpa dyrt för att det ska bli fint porslin. Men Matteus, det är liksom en samling hos mig. Så att titta här, vad fina. Det är den här snäckformen fast plattare. Ja, det är så himla himla häftigt. Och det här har ni, har jag sett att jag visat er min nya. Alltså jag är ju helt helt på Santa Matteus. Så här är platta och sen så väntar jag, har beställt de här stora också. Och sen jättefina skålar. Och de här skålarna kommer även i muggar. Titta vad fina! Så jäkla fint. Mamma är också helt besatt av Matteus. Ja, jag skulle vilja, eller jag har ju, jag har deras porslin lite grann. Jag har inte sen hel serie, men då har jag i pastellgrön och pastellrosa. Ja. Jag till skillnad från dig älskar färg. Jo, men jag gillar också färg, men de har jättefina färger på. Det här är inget samarbete. Det här är den lilla varianten. Så fint. Och den här skulle jag vilja ha. Var var du hade köpt den? Alltså den här är så bra. Jag köpte den på den är så jäkla bra. IKEA, tror jag. Den är så snygg. För jag har en sån som är så ful. Från IKEA. Eller nej. Lagerhaus. Ja, ah, det var det. Men jag måste gå dit köpa. Så fint. Ja. Herregud, det märks att jag inte vloggat på ett tag. Jag glömde helt bort att filma lunchen. Men vi åt från Holy Greens. Jag blev helt besatt av min sallad igen. Asiatisk trädgård med kyckling. Den finns ju inte längre. Men då är det asiatisk räka utan räkorna och med kyckling istället. Så jävla god. Vi har kollat ett Wahlgrens världsavsnitt. Där ni får se allt, alltså hela min födelsedag. Vilket var väldigt kul att se. Där kommer ju den här säsongen nu i år. Har ni missat några avsnitt så får ni gå in på Dplay och titta. Och nu tänkte vi ta en lite längre promenad med hundarna. Och nu har solen spruckit upp också. Så att, it's all good. Däremot så har vi precis fått höra att en av Benjamins gamla kollegor, hans dotter har varit försvunnen i 3 dagar. Och det ger mig sån jävla ångest över att det fortfarande finns människor där ute som rör bort. Och nu hoppas vi att det inte är så, men det är så jävla hemskt. Vi syns på promenaden. Skulle bara köpa hundfoder. Och blir ju som vanligt nya skålar, nya selar, en ny filt och jag har lite pollen. Alltså kolla mitt öga. Ja, men gud gumman. Och så köpte sån här finger
gud, ni som inte har hundar bryr er inte alls om det här. Fingertandborste, för det ska vara mycket enklare för hundarna, för de här är så himla små, ja, det munnar. Men nu är vi ute på lite promenad i alla fall. Jag har ju, som ni har märkt kanske, eller så har ni inte tänkt på det, inte lagt upp så mycket på YouTube på senaste tiden. Och jag, alltså, jag älskar YouTube, jag tycker att det är så kul att titta på YouTube, men senaste veckorna så har jag liksom inte tyckt att det är så kul det här med att filma. Och helt ärligt så har jag hamnat ganska ur balans med jobb generellt. Jag tycker inte att det är roligt att göra sådana här planerade videos. Jag tycker inte att det är kul att sitta och göra sit-down-videos. Ja, alltså ni förstår inte hur mycket det tar emot för mig. Alltså nu kommer jag låta så. Jag vet ju att själva influencer-yrket är inte det mest. Det är inte, man kan ju inte jämföra det med liksom sjuksköterskor, brandmän, folk som jobbar inom vården. Alltså, men det är ett slitigt jobb på massa andra sätt. Det är det. Alla jobb är slitiga och jobbiga på olika sätt. Det är, speciellt när man är egenföretagare så bestämmer man ju helt själv. Liksom. Jobbet tar ju på riktigt aldrig slut om man... Det finns ju alltid någonting att göra när man är egenföretagare. Men i alla fall, alltså det tar emot för mig. Att bara typ så här någon gång, typ, det var någon gång jag skulle spela in en story och jag bara... Försökte komma på varenda bortförklaring för att inte sätta mig ner och spela in någonting. Och sen har jag börjat få sån jävla prestationsångest. Så jag bara, nej, nej, nej. Så skjuter jag upp det och så glömmer jag bort det och sådär. Så jag har hamnat i en väldigt dålig period med jobb, vilket har gett till, inte konflikter, men det har varit lite sura miner ifrån några av dem jag jobbar med. Vilket jag förstår, men har också, gör mig också helt ur balans för att... När man jobbar med så många olika saker som jag gör, och man jobbar med så många olika personer, så är det så himla... Det är så många olika människor man kan göra besvikna. Och när då liksom pusselbitarna, så blir någon besviken där, någon där, så klagar någon där. Jag menar inte att folk klagar, jag... Ja. Nu vet jag inte heller vad jag pratar om. Det vet jag bara babblar och jag knappt kommer fram till någonting. Och så kommer kommentarerna komma. Och sen vet jag att fan, jag förklarade ju inte, så jag blev missförstådd. Men ja, jag är inne i en väldigt dålig jobbperiod helt enkelt. Jag förstår inte de människorna som jobbar hemifrån. Alltså, mitt jobb hemifrån är ju mest att skapa content. Och sitta och designa grejer och tänka. Men alltså, folk, alltså jag kan inte förstå folk som har liksom ett vanligt kontorsjobb och ska göra det hemifrån. För jag blir helt ur balans här hemma. Jag blir för bekväm. Och sen jag har varit, inte varit på humör för att liksom ha ett typ av humör. Förstår du vad jag menar? För att ibland när man måste spela in så måste man vara liksom kanske på ett glatt humör och sånt där. När man spelar in en video så måste man ha liksom en energi och en utstrålning. Och jag känner att jag inte har haft det på senaste tiden. Jag har liksom typ inte varit... Jag har varit mig själv, för senaste veckan har varit en av de bästa veckorna i mitt liv. Men det har liksom varit jobbgrejer som jag inte har filmat. Ni kommer få se det här i Valgens värld och ni kommer få se det här i maj. Och resten i höst. Men jag har haft så jävla inspirerande vecka och... Jobbet är liksom, känns som att det är on hold men ändå fucking going. Fattar du vad jag menar? Nu tänkte jag visa det jag köpte. Så här då är det jag har köpt. Vi hade ju de här skålarna. Så jag köpte de här jättefina med hundar på, så den har vatten och mat i. En ny filt, för det behövs alltid, speciellt till mina möbler. Deras favoritfoder. Så där lite nya sånt, sånt, lite nya selar. Då blir väl ni glada. Här sitter jag med lite fint ljus och en rosa topp för att jag har spelat in en video där jag presenterar lite nya produkter för Kaja som kommer mycket snart. Men ni kommer inte att få se det här i den här videon tyvärr. Men jag kan ju bara säga, oh shit, nu börjar saker ramla här. Jag kan ju bara säga att ni ser hur sjukt bra smink jag har, va? Men jag kommer inte säga mer. Klockan är faktiskt nu 7:20. Filip är inte hemma än och jag vet inte om vi ska äta middag ihop. Men det är ju fredag. Så jag vet inte om jag ska ställa mig och laga någon egen middag eller inte. Men jag har inte kommit så jättelång vart. Jag sa att jag skulle rensa alla mina kläder. Det kanske jag faktiskt ska göra nu. Men jag har haft en ganska trevlig eftermiddag här. För jag har suttit och sminkat mig och gjort mig lite extra fin. Och fått blivit jätteglad av att jag har pratat om våra nya produkter. Som är mina absoluta favoritprodukter ever. Alltså ever. Och you're gonna die when you see them. Ja, men vi gör så här. Jag ska göra i ordning. Jag ska se till att ta tag i någonting här hemma.
Och sen så ses vi då. Alltså när man har sminkat sig så här mycket ändå och är så nöjd med resultatet, så känns det ju väldigt tråkigt att bara sminka av sig. Men alltså sminkar jag på Postkodlotteriet i bakgrunden för att jag väntar på Let's Dance. Sminkar inte jag av mig innan jag äter middag, då sover jag med sminket. För att jag blir så jäkla trött efter jag äter middag, så jag däckar i soffan och sen somnar jag där. Just nu sover ju vi på sofforna eftersom att vi har haft alla grejer i walk-in closeten på sängen. Men nu kan vi ju faktiskt sova här. Det enda är ju att garderoben ser ju lite skit ut igen. Och hörni, alltså jag är ledsen ifall den här vloggen blir dålig, men jag är så blå. Jag är liksom helt ur när det kommer till YouTube. Alltså verkligen helt totally fucking ur. Men ja, Filip kommer inte hem. Han ska äta middag hos hans farbror och deras familj. Så att det blir en ensam kväll här hemma. Och det har jag sett fram emot ganska länge. Det ska bli väldigt skönt. Som ni vet så gillar ju jag att vara ensam. Och man får ju inte det så mycket nu när jag och Filip är sambos. Alltså han har ju bott här nu. Ja, vad kan det vara? Det är nästan ett halvår som att hans storebror bor i hans lägenhet. Och ensamkvällar, det är någonting som jag i alla fall verkligen behöver. Verkligen. Alltså jag är i chock. Jag är så besviken och jag är så förbannad. Ni vet att jag blir all in i tv-program. Och nu har jag kollat på Let's Dance. Och det stod mellan Alice och Andreas Lundstedt. Och ingen av dem, jag var helt chockad av att de båda var i bottom two eller vad man säger. Och jag satt och bara, nej men vänta, ingen av dem här ska åka ut. Och nu menar jag inte att Alice borde åkt ut, för det här menar jag inte. Men i en drömvärld så borde ingen av dem ha stått på trappan. Och enligt mig så borde Andreas ha vunnit hela skiten. Och jag blir lite förbannad när folk säger så här, men han är ju redan en dansare så det är orättvist. Nej. Att vara med i Let's Dance och dansa 10 dans, även fast du har dansat hiphop, contemporary, alltså jazz, whatever, så är det en helt annan grej att komma in och dansa 10 dans. Man rör sig på ett helt annat sätt, du använder kroppen på ett helt annat sätt. Oavsett om du är tennisspelare och hur bra tennisspelare som helst, om du sen ska in och spela pingis, alltså det är olika. Och 100% är det så med Let's Dance. Alltså jag vet så många dansare som är proffsdansare som bara, nej men alltså jag kan inte dansa 10 dans för det är så svårt. Så det är inte orättvist. Det är inte orättvist. Och sen å andra sidan, juryn bedömer inte vem som är bäst, utan de bedömer huruvida du är duktig i din egen utveckling och i din egen kurva. Så då hade typ en proffsdansare kunnat vara med och sen kan man bedöma den personen. Men jag måste säga att jag tycker att det är pinsamt hur juryn bedömde ikväll, att han fick en 2 5-or. 5-or när en annan människa fick typ 9-or. Och han dansar som ett proffs. Att han har lärt sig rumba på en vecka och dansar lika proffsigt som proffsdansaren, det är sinnessjukt. Och att de gav honom så låga poäng så att svenska folket tänkte att ja, men då är inte han så bra och inte röstar vidare honom. Det är ett skämt, det är ett skämt. Eller om det var så att det var tanken att de skulle ge honom låga betyg för att publiken och tittarna skulle liksom tänka, nej men gud, honom måste vi rädda, vi röstar på honom. Så i sådana fall så typ kastade de ut. Alltså jag är så, alltså jag fattar ingenting. Jag blir så galen när jag tycker att svenska folket röstar fel. Jag blir helt så här. För mig skulle han vinna. Alltså för mig skulle han verkligen, verkligen vinna. Och jag håller absolut inte med när folk säger att det är orättvist för att han har dansat förut. Alltså det finns många olika, alltså det går liksom inte att säga så. Vadå, alla idrottare, ska de då kunna alla idrottsgrejer? Alltså så kan man inte heller säga. Så jag är bara lite förbannad. Jag fick en chock när det var liksom Alice och Andreas i botten. Jag bara, vänta, vad fan är det som sker? Och sen nej. Och det hade ju fan inte varit bättre om Alice åkte ut heller. Då hade jag också stått här och varit galen. Ja, så det här slutade ju som en pissdag. Ja, nu är jag så arg alltså. Jag är arg. Nu är jag fan mig arg på Let's Dance. Och svenska folket såklart som röstade ut Andreas. Vad fan hände? Ja, vi ses imorgon tänker jag. För att jag kommer vara förbannad nu. För att jag har liksom ringt 3 personer och bara varit galen. Så att vi ses imorgon och jag är på bättre humör känner jag. Frukostmöte på Gärdet. Vad kommer du att hitta? Ett bageri. Världens bästa mackor. Mm. Och Knelish. Ja, men det här är lillebrors bageris storebror. Ja.
Är det inte så? Båda är brorsan. Ja, hej bror. Storebror är det. Är vi lillebror på storebror? Är vi storebror på lillebror? Jag kan inte, jag fattar inte. Här är Sammys bror. Hej Sammys bror. Ja. Hemma igen. Jag köpte med mig till Filip. Alltså det här är så goda kanelbullar, kardemummabullar och croissanter. Och sen drömmackan. Nu ska jag sätta mig och jobba lite. Och sen ska jag beställa lite saker ifrån hemsidor hem. Det enda jobbet är att jag bytte telefon för ett tag sedan. Och då har inte jag kunnat logga in på min bank-ID på över en vecka nu. Så att jag har inte kunnat använda mina kort online, vilket stör mig. Så att jag ska beställa lite saker från Slipo, Rum 21 och Melle Melle idag. Benjamin är här också. Och nu kollar vi på en Netflix-serie som heter... En dokumentärserie som heter The Last Dance. Som handlar om... Michael Jordan. Men i alla fall... Ja. Han... Nu har jag spelat in en grej till Kaja. Alltså, fy fan. Jag har liksom tagit alla våra läpppennor och lagt på och tagit bort. Och lagt på och tagit bort. Hur många gånger som helst i typ 2,5 timmar. Vi ska bara redigera en bild på ena mig här. Jo, det här blir reklam. Men vi har ett erbjudande nu på vår hemsida. Att man kan köpa alla läpppennor i ett kit. Och då blir det självklart rabatt. Så om ni är intresserade av det så kan jag länka Kajas hemsida nere. För att våra läpppennor är ju enligt mig de bästa på marknaden. För de är så... Alltså de återfuktande, smooth, de går på så bra, alltså enkelt... Sammets, vad säger man, formula, jättepigmenterade och håller länge. Jättebra bild. Ja, bra. Och nu ska jag gå och handla för att ikväll så kommer mamma och Theo hit på middag. Benjamin vet jag inte om han ska vara med. Så jag ska gå och handla för det blir panerad kyckling med Alfredo pasta för det önskade sig Theo. Och sen lite smått och gott. Vi ska kolla film här. Jag ska hinna rasta hundarna och jag ska hinna städa och klockan är 5:30. Det här är jag riktigt taggad på att testa. Äppelskivor från Clean Eating och deras nya gröt. Så att jag har köpt med mig. Hej mamma. Alltså jag kan ju inte det här med att bara gå och handla det man behöver till middag. För det blir alltid 4 påsar senare. Och jag vet inte vad, jag har liksom hur mycket gröt som helst. Jag bara köper gröt och jag ska testa saker och det är frukt och det är bär. Allt snacks som möjligt som de kan tänka sig att vilja ha. Även fast jag vet att de knappt säkert kommer röra snacks. Så, du tränar? Benjamin kör ju stenhård träning med hans PT. Känner du stark? Ja. Bra där. Så jag har städat lägenheten lite snabbt. Jag köpte ju blommor och det här är ju typiskt mig. Bara, ja men de här blommorna passade ju den kraukan. Jag har ju jävligt många andra krukor. Så jag kanske faktiskt ska byta. Och sen köpte jag, vad heter det här nu då? Tulpaner. Älskar min gröna vas. Den här vasen för har jag både i rosa och i grönt. Är från Slipo. Hej. Tjena. Och sen de här blommorna passade ju inte heller riktigt den här krukan. Men ändå. Fint. Och nu ska vi tända ljus. Och ta fram lite ostbågar och sånt som de älskar. Lite snacks, lite dukning. Här är mina fina nya tallrikar från Matteus. Hej Filip! Tja, Theo! Titta, så trevligt! Eller hur? Mm-hmm. Alltså ostbrickor är ju fan det bästa jag vet. Mamma! Det är din mamma och pappa! Mamma och pappa! Mamma ska nämligen gästa Lok och Hallberg. Du är efter mig, jag gästade det före dig. Så ska jag ge balans för mig. Can I dance for you?
Butterflies in my stomach, butterflies in my chest. Heartbeat like a bird that's humming. Trust your words, cause you know me best. Let's take a walk down a brick road. Click your heels and you'll be there. I want you, do you want me too? Familjens tonåring. Alla vi står och umgås där borta medan tonåringen ligger bredbent med telefonen. Ellen Bergström la precis ut. Hon fått barn? Nej, hon ligger och ska föda. Hon bara, jag har precis fått barn. Analkramp, jag vet. Alla glömmer bort att jag också har analkramp. Jag är känd för att jag har analkramp. Känd! Och så ut med benet igen. Nu är maten klar. Ja, så du gör Alfredon i en skål och inte i stekpanna. Ja, men jag gjorde ju först i stekpanna, men sen tycker jag att det är bara besmidigt att göra så här för att en kall skål istället. För att? Ja, men vissa kan ju få osten lite grynig liksom och sticker när man kör i panna. Och så här tycker jag att den blir liksom nice. Rinnig och trevlig bara. Jag kan lägga upp kallen, okej? Okay? Lägg upp. Yo, what's up? Jag tänkte att du sitter där. Ja. Får du sitta och titta ut över lägenheten. Här hos mamma. Titta ut över havet. Du får en fin view av mina skulpturer. Vadå? En tränings... Nej, jag sa, men sätt dig här så får du titta ut. Han bara, titta ut över lägenheten. Så som mamma brukar säga. Du gullig du, Tio. Du gullig du. Var det gott? Helt sinnessjukt. Helt sinnessjukt, va? Jag tycker det är jättebra. Vi sa det precis att vi äter middag 10:30. 10:30 på kvällen. Tonåring. Jag. God morgon. God morgon, lilla mimisar. Åh, vad gosigt. Tonåringen igen. Vad har jag gjort värsta äggröran? Men käften, jag har gjort så bra äggröran. Varför lagar ni alltid sånt där när jag inte är där? Det var du som inte ville sova här. Ja, men då får du göra någon pannkaka till nästa gång, tänker jag. Ja, visst. Fan, jag trodde jag gjorde världens bästa pannkaka. det är inte jag som har gjort dem för fan. Är det inte? Nej, vi beställde dem från kafferang. Jag visste det. Jag gav så mycket syra på en att det var kafferang. Roligaste konversation jag har hört hela mitt liv. Så arg för att vi har gjort pannkakor. Fick du det på dig där? Här? Mm. Eller hur? Grusgrus igår var magiskt. Mina barn var så märkliga. Men väldigt roliga. Oj. Men det var riktigt jävla bra. Vad sa? Han drack en vinflöra för 1000 kronor. Nej. Hur kan du ta in vin för 1000 kronor? Ja, det var så jävla gott. Okej. Okay. Mätt. Ja, jag har varit på vinresa i Verona och då tog din pappa in en flaska vin för 10 000. Åh, fy fan. Som jag fick betala. God morgon. Vi har ätit frukost och jag glömde helt att filma frukosten, men det var så gott. Jag kan lägga in bilder här och här och här och här. Det var så jävla jävla god frukost. Och vi beställde ju American Pancakes ifrån Kafferang. What a beautiful weather today. Hittar du något? Vad vill du ha? En glass. Högst upp, näst högst upp. Där. Är det här fylligt? Mm. Okej, det är dags att ta vovarna på en promenad. Mamma och Theo har gått. De har åkt hem. Filip har varit på en promenad. Nu ska han komma hit och spela in sin YouTube-video. Och han ska göra en grilled chicken sandwich. Med
För det är så jäkla nice när man gör leftovers av det man har vi åt igår. Och då gör han en asgod så här chicken fried chicken sandwich. Jag ska ta en promenad med hundarna. Men jag vet inte om jag sa det tidigare. Någonting har hänt på sidan av mitt högra lår. Alltså här. Jag måste liksom gå. Jag ska visa hur jag går. Jag går liksom så här. För att det gör så jävla ont. Alltså om jag står så här. Alltså det, jag vet inte vad det är. Om det är någon slags träningsverk. För jag har tränat ganska mycket senaste veckan. Eller om det är någon muskel som har låst sig. Och tro mig. Jag har ganska hög smärtsöskel. Om jag får säga det. Så att det gör liksom ont. Och sen så måste vi göra en tärnrövel ikväll tror jag. Oj så vi njuter. Alltså Humlegården idag har varit så vacker. Jag har suttit här själv och tittat ut över vackra Humlegården och fått lite sol i ansiktet, vilket var skönt. Men nu har det börjat komma så mycket folk så nu tror jag att det är dags för mig att gå. Men det var mysigt. Det var mysigt. Oh, nu är det kväll här. Filip har fortfarande inte plockat undan så det är därför det ser lite stökigt ut. Jag blev så jävla sötsugen så att jag skulle beställa lite på ICA. Jag beställde Ramlösa, italiensk vaniljglass och chokladglass. Jag är inget fan av kladdkaka egentligen, men jag fick ett jävla sötsug på Frölinge kladdkaka, tutti frutti. Och sen skulle jag beställa några ingefärashotar för jag dricker typ en till två om dagen. Jag bara råkade beställa den stora storleken också. Plus att vi har liksom redan två stycken såna här hemma. Så att jävla massa ingefära. Men ja, det här blir min middag ikväll. Alltså herregud vad gott. Kvällsnack. Snack. Snack. Max. Vi pratar. Lite jordgubbar och melon. Robinson obviously. Jag ber om ursäkt ifall den här videon och mina andra videos inte har varit så bra. Jag kanske ska vara helt ärlig med att säga att jag mår faktiskt inte så jättebra just nu. Och jag vet inte riktigt varför. Men jag är absolut inte deprimerad eller känner någon typ av ångest. Det är ingenting speciellt. Jag bara är allmänt oinspirerad. Jag måste verkligen, typ som förra veckan hade jag två dagar som var så här riktiga så här power och good energy och bara jätteinspirerande dagar. Men det var ju för att jag gjorde specifika saker som jag tyvärr inte kan berätta för er. Som gjorde att jag blev på så himla bra humör. Men ja, som sagt, ingen ångest, ingen depression, inget specifikt. Jag bara allmänt nere, oinspirerad. Vill helst inte umgås med människor, är jättelåg på energi, vill inte göra så mycket om dagarna. Och det är trist för att det här är inte mig. Jag är ganska, inte tvärtom, jag är inte den som liksom hör av mig till människor och gör massa saker under dagen ändå. Men jag vet inte, ja, jag är ganska låg just nu. Jag är ganska så här lätt irriterad och ja, jag är inte mitt bästa jag just nu. Och det är lite segt att vlogga då faktiskt. För att jag vill ju ge er positiv energi och jag vill visa er en rolig vlogg. Med roligt innehåll och vara mitt roliga, spralliga jag. Men hon är tyvärr inte här just nu. Så med det sagt så kommer jag faktiskt att inte försöka peppa mig själv. Jag kommer inte försöka få mig till att må någonting som jag inte orkar. Jag orkar inte må bra just nu. Jag orkar inte peppa mig själv. Jag orkar faktiskt inte tänka positivt. Utan det enda jag vill göra är att kolla på en bra film. Bara få liksom, vad ska man säga, döda tid. Och sen ta tag i det någon annan dag. För man behöver faktiskt inte alltid peppa sig själv och må bra. Det är liksom okej att må dåligt. Man kan inte må bra om man inte mår dåligt. Och det är lite så jag brukar jobba. Sen självklart vissa dagar är jag så här, nej nu fan tar du tag i dig själv. Men då mår jag liksom dåligt över något specifikt. Just nu är jag bara allmänt låg. Och då säger jag till mig själv att det är så här jag mår. Och då får jag vara så i max två dagar. Sen tar jag tag i mig själv. Så imorgon då ska jag ta tag i mig själv. För då är det också måndag. Ja, inget inspirerande med det här. Mer än att it has been two bad days for me. Jag är helt liksom tom. Jag är inte gråtig, jag är inte glad, jag är inte sprallig, jag är inte ledsen.
lite smått arg men egentligen inte. Jag är inte arg, jag är bara på så här ett dåligt humör. Bara, nu är det sånt. I don't know. Sometimes you have these days. Och då tycker jag faktiskt att det är väldigt skönt att bara rymma iväg till typ Robinson, YouTube. Jag hoppas att jag inte har dragit ner er energi. Och om ni har en positiv energi idag, fan vad kul för er. Keep that going. Imorgon är det dags att ta tag i hälsosam mat. Dricka mycket vatten, lyssna på bra musik. Umgås med människor jag tycker om. Försök att ta vara på tiden man har. Och njuta över att man är frisk. Och att man lever ett bra liv. Och se de små sakerna i livet som de stora positiva sakerna. För så är det ju. Och nu ska jag sluta rambla. Och så ska jag tacka för mig och hoppas att ni mår bra där ute och tar hand om varandra. Om ni vill så får ni gärna skriva några frågor här i kommentarsfältet nedan. Så kan jag ta upp dem i nästa video. Eller nästa blir det ju. Men kom ihåg att jag älskar er och ni får mig att alltid att vilja leva livet fullt ut. Och därför är jag så sjukt tacksam över att jag har er med mig på min resa i mitt liv. Puss, puss.